Juhu! Jag får ju luft runt där. Jaha! Hej. Lord have mercy on my soul. Jag fransar kan trilla av, det går inte. Först hör vi, hello bitches. Na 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 na. Måste göra igen, måste göra igen. Hello bitches. Ja, oh, den gör ju det. Hello från Adele, nej nej nej. Bitches. Hello bitches. Så jag pallar inte. Hej på er allsammans och välkomna tillbaka till mig och min kanal och min fantastiska lilla vän Felicia. Hallå, hola. Så här, vi gjorde en collab för 1,5-2 år sedan. Typ 2 år sedan. Alltså det här är den bästa collaben jag har på min kanal. Den är så jävla extra. Alltså den är all over the place. Vi spelade in den typ så här 3:30 på natten. Klockan är nu 3. Så vi är såhär övertrötta, jätteskrattiga, jätte... allting. Det här kommer alltså bli en remake på imiterar djur. För er som inte sett den här collaben så går det alltså till enligt följande. Vi kommer stå på alla 4. För det är vad vi brukar. Kom här mitt hjärta. Scoop the fuck over. Här har vi vår fantastiska hjälpreda. Och förra gången vi spelade in det här så var Jimmy med och gav oss typ så här djur och bla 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 som vi skulle imitera. Deras liksom läten och kolla varann djupt in i ögonen. Sensuellt. Ja, sensuellt och vad fan var det med? Sensuellt och tillfredsställande. Och den som misslyckas, alltså den som skrattar först. Den måste låta som det här djuret när det har sex. Huvudsaken med den här videon var ju så här. Inte egentligen, vem vinner? Åh, utan så, det nej, blev ju kaos. Utan vi garvade ju bara sönder. Så att, vi får se hur det går idag. Ja, då kör vi. Då kör vi. Hörrni, jag har uppdaterat mig. Vi kör grönt på läpparna this year. I doesn't look like a zebra this time. Jag ser så blöd. Djur nummer 1. Åsna. Oh my god, vem ska börja? Ska jag? Ja. Okej, du får inte skratta. Jag orkar inte. Okej. Åh, sådär. Jag tror jag fet lite. Jag tror jag kissar på mig lite grann. Åh, det är så fan. Det är en åsna som då. Ett, två, tre. Jo, ja! Då är det min tur, eller? Ja! Ja! Jag tror att jag inte vann. Varför i helvete? Varför skrattar du mer mig? Ja! Gris. Hur fan låter en gris då? Jag ligger ner, det var ganska skönt. Hi, hello bitches. Biggie, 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 biggie. Kom och se, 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 biggie, biggie, biggie. Men Thomas var första. Va? Thomas vann åsnegrejen. Va? Nej. Objection. Vadå? Jag förlorade absolut inte den här. Kör igen då. Vad fan är det där? Det första var bättre, Thomas förlorade. Kör grisen som var sex. Hur fan har grisen sexa? Men inte fan är jag. Min näsa rinner. Ja! Jag har ingen ork kvar i min kropp, Felicia. Jag orkar inte skratta mer. Alltså jag klarar inte av det. Vi har bara börjat. Katt.
Mjau! Hej, du skor gärna. Det här är så utmattande så ni fattar inte. Det är typ jag som förlorar. Varsågod. Åh gud, jag har en katt sex då. Mjau! Nästa djur är hana. Vad det här låter nu hörna, jag hatar hörnor. Vem förlorade den där? Jag tar på mig den alltså. Vet du, jag har sett en hörna ha sex på riktigt. Den sätter sig 5 sekunder så bara, och sen är den klar. Och så är det ägg. Det är befruktade ägg för fan. Ja. Ägg blir... Men ägg, vänta, vi har ett dilemma. En höna kan ju inte lägga ett ägg som inte blir befruktat. Vadå, kan man få ut ett ägg med bara äggvita? Nej, det här är helt sjukt, Felicia. Det här är... Kan nej. Någon? Nej. Wow. Hallå? Hej. Felicia, kom igen, du ska vara en elefant nu. Oh, jag älskar elefanter! Åh gud, hela mitt reputation is på this. Is på this. Put an elephant nose on me now. Jag vill också ha en. Jag tror jag fes. Det luktar verkligen fysligt. Nej men gud. Nu ska det vara en apa. Vem förlorar Sabina? Felicia. Alltså, nej. Den här jävla challengen är så out of hand. Hund. Vad fan är det där för hund, Felicia? Vad var det för djur? Jag vet inte. Aggressiv hund. Vem har förlorat? Felicia. Vad är det för hund, Felicia? Vad är det för hund? Nästa djur, ja. Häst. Oh my god, Thomas. Favoritrepris. Kan vi göra det lika bra? Come on, horsey! Give it to me, horsey! Vem är det som ska vara en sexhäst? Felicia förlorar lätt. Va? Jag kom på en sak. Vi har gjort andra regler. Nu handlar det inte ens längre om vem som börjar garva först, utan vem som gör impressionen bäst. Vi gör sex häst båda två. Oj. 1, 2, 3. Jag känner på så här. Det där var ju inte ens häst för fem. Ni ska ju såklart avsluta mitt favoritdjur. Det är lejon. Det där var det jävla såhär buffel som bara Vem ska sexa som ett lejon? Sex lejon. Alltså jag tycker att Thomas ska göra det. Rar. Jag orkar inte mer! Hjälp! Jag orkar!
Det här var ju då en remake, vi har gjort en till remake på Felicias kanal. Och vad gjorde du på din kanal? Vad heter den? Smärksamma straff tror jag att vi kallade den förra året. Killing kill, alltså det är såhär så ska man smäcka och den som smäcker den andra och den som liksom lyckas smäcka den får ge den ett straff. Hur som helst, tack snälla för att ni kollade på den här videon. Länk till Felicias video finns nere i beskrivningen. Vi syns igen i nästa. Puss och krams till Flawless. I love you, bye!